Bengt Ingemar Stenmark från Vallåsen. Ja, nu sitter vi här och åker lift. Och Amanda lyckas missa våran. Hon fastnade ner. Men hon kommer ju där. Och det känns bra, Filip. Det känns mycket bra. Ja, fantastiskt. Nu flyger vi här. Otroligt. Ja, det gick bra i skidliften, Amanda. Ja, jag kom av rätt. Ja, det var. Ja, så står vi uppe på toppen här. På en av backarna. Ja, nu har vi åkt en bit och vi står på benen fortfarande. Fantastiskt. Ja, ska vi se nu. Stilstudie på Amanda och Filip. Ja, nu ska Bengt Ingemar Stenmark visa hur man gör. Han startar också med absolut bestämdhet. Den är fantom. Och nu är Ingemar i branschen och han släpper på minst lika bra som österrikaren gjorde det, tror jag vi kunna säga. 28.30 och i mellantiden långsammare än tiden är. Men det har ju ingen betydelse. Låter nu ingenting inträffa. Och jag tror han ska greja det. Ja! Och var inte det fantastiskt? Tack ska du ha. Ja, som sagt, jag föll mig på backen, men det var nära där jag föll faktiskt. Ja, då sitter vi här och vilar, kan man säga att vi gör. Ja, då är vi på väg igen till en annan backe efter fikat. Och allt känns bra. Fantastiskt. Ja, sista åket nu då. Det känns bra. Fantastiskt. Det var en fin dag idag. Vad säger jag?